med hans fin motorik skriver jag i stearinlysets blaffrande skygge, skriver jag språket, skriver om det att gå i hundene och det stora i det små. Jag skriver språket, utredningarna av solförmörkelser, flo och fjäre och krabba på stranda, matematikens okänte x, skriver jag talenes abstraktioner, summen av det som ska komma, skriver jag. Det synliga, skriver jag. Magnetfält i öje, skriver jag. Fosterets öje som källner lysnyanser i fostervannets sedgrå, skriver lys i själens mörke. Jag skriver för språket i nacken, det dunete håret i nacken, kysse i nackegropen, navnet på nackens blöte knokkel skall ändelig skrives torakie. Jag skriver språket för stjärnorna. Ett språk, Klebnikov, tidens ingen konge, har beskrevet med poetisk precision. Stjärnornas språk av bara vokaler, skriver jag. Ett språk av tall, skriver jag. 1500 tidsdimensioner, skriver jag svimlande. Jag skriver språket, kniv, plog, artefakterna, skriver jag. Animismen i folketroen och ånden i steinen och nöcken i vannet. Och religionens språk om gudene och skjebnens lys i allt, skriver jag. Och kraften i det tillsynelatende ubetydlige, det tillsynelatende, skriver jag. Jag skriver språket för lungenes fibre, hjärtets vev och luftrörets flimmerhår. Lägg muskelens samtal med hjärtat, skriver ribbeina och skelettets resning, skriver organenes språk i sult och mätthet, skriver den krumböjde ballerina. Jag skriver Buddha. Skrives icke Buddha språket. Buddha skrives icke. Jag skriver med bägge händer. Allt bränner. Jag skriver lyden av en hand som klappar. Jag skriver handlingens konsekvens på åtta språk. Skriver livshjulet. Jag skriver språket för idag. Ej glo i aska, skriver jag. Glödande skriver jag för flammen i morgon, skriver jag ett bål. Jag skriver språket för naboskap och vänskap. Jag skriver hvordan människor förbindes i språk. Jag skriver utan att förstå sammanhängen mellan nå och da. Jag skriver språket och ingenting är avgjort på förhand. Jag skriver förbindelsen mellan bakteriekolonier och Jupiters ringer. Jag skriver ja, nej. Jag skriver det uforutsigliga språk för uppbrott och överganger, för tillstånd
hinsides en vär förstånd. Mucho gracias. Gracias a todos.